Hallå där! Hytten här! Och välkomna ska ni vara till del 3 utav Let's Play Minecraft. Okej, så vad gjorde vi alltså innan vi avslutade förra gångens inspelning? Jo, vi gjorde klart vårt golv. Och visst var det så fint? Ja, det var jättefint. Okej, men... Yay! Jag är inte offline längre som jag var igår. Vad bra. Okej. Men ska vi kunna ta och äta det här äpplet? Njam, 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 njam. Sen kan vi se här. Det där behöver vi inte. Inte det heller. Inte det. Det där kan vi inte behöva just nu. Det där behöver vi inte. Inte döden. Det där kanske vi behöver. Den där, inte den där, så där. Okej, men vi måste försöka leta reda på lite mat. Så att det är det vi ska göra nu. Nu får vi hitta någonstans. Det kan finnas mat. Det finns ett får. Och världens största bugg. Hej, hej, fåret. Hur mår du då? Och ifall du inte visste det, varför gräset är på sidan också, så är det på grund av NC Patcher. Yay! För när man ska ha ett HD-texturpack så blir det så. Man kan välja ifall man vill ha bättre gräs. Då trycker man på Better Grass. Och då blir det så på alla texturpacken. Och jag har inget texturpack på, så då väljer jag det här också. Okej, nu laggar det lite mycket så att det blir lite svårare för mig att döda de här kycklingarna. Men ja. Där borta är den som solar och steker lite grann här på stranden. Vi följer kusten här. Där ser jag en till kyckling. Oh! Trädet ligger på sidan. Det visste jag inte att de kunde göra naturligt. Det finns ett äpple också. Här har en massa får. Jaha. Ja, jag tror att det är dags att gå tillbaka. För annars så kommer... jag kan tappa bort mig helt. Herregud, inspelningen är redan uppe i 109 megabyte. Det är typ så det brukar ta för ett helt avsnitt. Och nu så är det typ hälften av ett avsnitt. Oh, här har någon dött. Ja, ja. Tråkigt för den. Bra för mig. Det kanske var jag som dödade den. I och för sig, men skit i det. La la la, la la la, la la la, la la la. Ur vägen. Okej. Okay. Vi är tillbaka i vårt lilla hus. Bra. Går vi in och ifall du undrar varför jag filar så mycket på dörren så är det på grund av att jag spelar in. Så det blir så laggigt så att det är inte klokt. Men ja, nu kanske vi ska ta och börja mina. För jag vill ju hitta diamanter. Okej. Okay. Börjar vi här då. Kan ta på lite så. I och för sig, vi måste ha högre tak för att då blir det lättare.
att gå ner och gå upp. Och allt sånt. Och så får vi mer sten också. Järn! Det var bra. Det var bra. Okej, men nu ska jag se här. Ja, det är enkelt att det går fort och det är enkelt att gå upp här. Så det är bra. Men ifall vi tar bort ännu en våning. Ännu ett lager. Så kan vi ha trappor här sen. Så det tror jag att vi gör. Ännu mer igen. Kol. En liten fackla där. Åh nej, imorgon är det skola. Aj, aj, aj. Ja. Det får vi väl leva med. Okej, men vi avslutar nog detta avsnittet som varit dubbelt så stort platt som inte är så bra för min dator. Så att ja, så vi avslutar helt enkelt med att den här pickaxen går sönder. Tack så mycket för mig. Hej då!